Nu under eftermiddagen tilltagande västlig vind med början över västkusten. Vindbyarna väntas under kvällen och natten nå sin kulmen med stormstyrka 25-29 meter per sekund högst över västkusten. Nu över området finns ett omfattande regn- och snöområde som drar bort och det följs ikväll av mildväder. 0-5 plusgrader och i söder skurar av regn eller blötsnö. I Östergötland och norra Småland i natt blötsnö. Östra Svealand, här bland ymnigt snöfall och vid Upplandskusten risk för givbildning. Söder om Mälaren ikväll regninslag och efterhand västlig vind med risk för mycket hårda vindbyar. Yeah. Vinden och snöfallet avtar innan. Imorgon är det främst över Uppland fortsatt snöfall. I övrigt nu blir det dock 1-5.